Julia Bajtjeva. Julia Bajtjeva med 9-9 i sin första övning har nu chansen att ta ledningen för Bulgarien. Men då måste hon göra 9-9 på nytt. Nu med tunnbandet, som ni ser. Hon genomför här. Fångar tumbandet vid ett par tillfällen bakom ryggen. Ja, det vimlade av svåra tekniska problem att lösa. Och enligt domarna blev det hela värt 9,85. Nu delar hon alltså första platsen med Skaldina.